Halloj! En ny vecka! Ny vecka, nya äventyr och tack allihopa där ute som var så positiva och tyckte det var så kul med vårt avslöjande i förra avsnittet om skoter och släp och våra tankar kring nya resor och nya äventyr. Och tack alla hypningar och kommentarer. Alltså ni är helt fantastiska. Vi är jätteglada. Denna veckan och nu så har vi tänkt att vi ska såklart nu börja tänka på packningen och vi ska städa och vi ska röja ur bilen, va? Ja, men tanken är väl att vi ska tömma för att se vad vi verkligen har och vad det är vi behöver ha med oss. Vad vi vill ha med oss. Ja. Nu kan vi ju ta lite mer saker också. Ja, men släpet har ju fortfarande inte kommit så vi kan ju inte börja där heller. Nej, men vi behöver städa i alla fall. Ja. Så det ska städas. Så, ja men det händer andra grejer också. För det kanske inte är så kul att kolla på städning bara. Men häng på så får vi se vad vi gör. Ja, är det så Jeanette? I alla dina prydnadskuddar har du massa stash där eller? Är det massa gömmor som inte jag vet om? Kanske. Det är Vi så. får se, jag vet inte ens själv vad jag har. Ni som inte vet om det, men prydnadskuddar och såna här dekorationskuddar slänger ju Jeanette ut innekuddarna i och använder som klädförvaring. Ja, det tar vi längre in i videon. Häng på! We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Ja, vi har tagit oss till en tvätthall för att det är så himla enkelt för oss nu och den lilla bilen. Så mycket hall är det inte, va? Nej, det är det inte. Ute också idag, men ja, det blir bra. Nej, nu ska jag ju tvätta ordning fälgarna för nu är den bra sketen. Ja, den blir väldigt smutsig. Jag ska greja lite inne också. Vad ska du göra inne då? Jag ska putsa inne och städa ur alla kläder och allting. Äntligen har jag hittat ett medel som är grymt bra till fälgarna. Va? Det här är bra. Jädrar. Fälgarna kommer bli rena. Ja, det gillar du. Snygga fälgar. Ja. Det är grejer det. Nu när det är även en försegling på fälgarna vi gjorde hela paketet. Så lite kärlek på det så blir det bra. Jag får ta på alla. Är du en liten putsnörd eller? Ja, absolut. Är det, va? Ja, men vårda det man har. Ja. Man gillar när det blir svart så i alla fall. Ja, vad tar du nu då? Ja, lite alkalisk avfettning. Ja. Men det är dags att fixa lite poletter, Jeanette. Polettas. Ja, men du, jag går in och grejer då. Ja, gör det. På våra vita skåp så här så tar jag ofta glasrengöring. Jag tycker att det blir ta bort fett och det vita blir glansigt och fint. Ska plocka ur skåpen och torka rent. Och göra helt tomt här. Känns jättebra. Robbar ner på utsidan och putsar. Likadant här, tar ofta fönsterputs också. Och även på vårt matbord. Då får det glansigt och fint. Och så grejer han på utsidan där. Lite mysigt. Här ser ni också blir rätt lätt så här
kladdiga fingrar som kommer här på. Då har jag glasrengöring här eller så. Fönsterputs eller vad man kallar det. Tycker jag blir fint. Och det blänker. Sådär. Här tänkte jag ta och testa på en matta på golvet. Här sitter jag och byter örhängen. Det har regnat och regnat. Men var är vi här? Just nu står vi på Kronogärdets ställplats i Fritsla. För vi ska gå ut och käka. Vi ska gå en liten promenad och vi ska äta på ett ställe som är lite speciellt. Som heter Håll käft och ät. Det var någon som kommenterade, ja dit kan inte jag gå för att det lät, namnet var så, hade hon svårt för den här kvinnan. Ja. Och det är mycket möjligt, men hela konceptet är fantastiskt. Tror vi i alla fall. Ja, det är jag helt Vi övertygad har om. inte varit där innan, så det här blir premiär för oss. Vi har velat gå dit många gånger. Men nu har vi bokat och nu ska vi gå och vi ska testa det. Och vi ska ta med er dit, tänkte vi. Frågan är hur mycket vi kan filma det. Vi hoppas att vi ska få med lite. Vi kommer inte vara själva där. Men vi tänkte att ni ska få hänga med. Och Vi kommer visa vad vi får för någonting att äta, tror jag i alla fall. ja, Det ska vara en 5-rätters. Oj! Är du redo? Jag är redo. Som tur var så har det slutat att regna. Det är bra, här är det mysigt även om det är blött och åtminstone Ulrika är alltid trevlig. Sen om ni har det bra eller inte, det är lite ert eget jävla ansvar. Vi lägger upp för att det ska bli trevligt och så får ni bjuda till lite. Det finns lite bröd ifrån lokala surdegsbageriet här att gå in på medan ni väntar på första rätten. Har ni några frågor så är det bara att hojta. Annars är det bara att hålla till godo så länge. Sen har vi en semifrusen clementinpannacotta. Det är som en blandning utav glass och pannacotta. Vi tycker den är väldigt trevlig. Den är lite konsistens på den också. Vi har en chokladkräm, lite mandelbiskvier, lite apelsiner och en apelsinsirap med lite madeira i. Och till detta dricker vi givetvis kokerkaffe. Allt annat vore helt orimligt. Sen är vi inte så krångliga här. Vi har inte 18 olika veckor utan vi dricker bourbon när vi dricker kaffe. Och är det någon som vill ha en bourbon till kaffet så går det alldeles utmärkt att beställa till. Annars är det bara att hålla till godo. Hoppas det smakar. Tack! God morgon. God morgon, god morgon. Har vi vaknat upp här på Kronogärdets ställplats efter en fantastisk kväll igår på Håll käft och ät. Ja, det var en riktigt rolig upplevelse. Träffade underbara människor. Flera kompisgäng och så var det ett företag som var där och käkade lite. Och alla pratade med alla och det var roligt. Idag har vi ett mission. Jag fick på Instagram tror jag det var. Det var en herre som skrev ni måste ha en stickerstavla på er ställplats. Och då tänkte jag, ja, det måste vi ha. Jag och Jeanette har pratat om det, men inte riktigt kommit på en bra plats. Men det har vi kommit fram till nu.
Det är ju våran anslagstavla. Där ska det inte vara massa stickers på. Men vi ska sätta en bredvid här. Så vi ska åka och handla lite grejer. Och så den här dagen är full med. Fullspäckat schema. Vi kommer nog sova här i natt igen, tror vi. Vad är gött att det var lite minusgrader idag. Lite sådär. Nej, det var gött att vakna upp här. Lite dimmigt och lite sådär. Här står vi påpälsade för det är svinkallt idag. Ja, det är Nollan. Ja. Här står vi på plats nummer 1. Vi har bytt. vi har den stora förmånen att bestämma själva var vi vill stå här. Men vi har varit och hämtat lite grejer för vi ska ju nu sätta igång med våra stickerstavla som jag pratade om förut. Bra tips där ute. Ja. Vem det nu var, jag kommer inte ihåg. Nej, jag kommer inte ihåg det, men nog 17 ska vi ha en stickerstavla. Det finns de som har avloppsrör, men vi vill ha en tavla. Avloppsrör? Ja, i Tumbo är det där du tömmer och skitar. Det är det vi har ju ingen sån tömning. Nej. Alltså. Vi gör en liten fin tavla. Ja. Och nu är det så här också. Vi har ju ingen el på ställplatsen. Nej, vänta lite nu. Jag fick ett litet tips. Gör som de har gjort på Tumbo. Sätt hit ett PVC-plaströr. Så kan folk sätta klistermärken där. Men i och med att inte vi har någon svartvattentömning här så kanske folk hade gått och tömt i det röret. Det var... No. Nej, men nu är det så här. På den här ställplatsen så har vi ju ingen el. Nej. Och därför så fick Robban ta med sig ett elverk hit med en batteribank. Men vi gör den långsmal, Jeanette, va? Men hur? Ja, men så kanske kan vara snyggt. Eller lite till, när vi ändå gör den. Ja. Men nu har inte jag någon riktig blyertspenna. Men det kanske går ändå. Det ska det göra. Ish libidish. Det är ju perfekt om det är el på detta sättet ut här. Ja. Det är Allpowers R150 Light. Det är lite lättare. Men viktmässigt alltså? Lättare på det sättet? Ja. Men mycket power? Mycket power. Perfekt för oss att ha här med oss. Jag ser det här. Ser du det? Ja. Såg jag nu inte i mig själv. Eller det var inte det du tänkte på, va? Nej, jag såg inte i själva... För mig skiter du i. Bara det här blir bra, va? Och så får jag har med mig lite borr så vi gör förborrar den och så har jag med mig lite färg. Vi får måla på här. Så vi får mäta ut mitten. Jajamän. Ja, då förborrar vi lite. Får se om den här blir för lång. Ja, men helt ärligt. Den är jäkligt tung. Ja. Men det var ju så här du ville ha det, lilla älskling. Ja, stora grejer. Ja, jag vet inte. Lite too much. Jag så här får vi korta av den en liten bit här. Ja. Ja, du gör det inte lätt för mig i alla fall. Jo då. Två stycken som tänker till, va? Nej, jag ska hjälpa dig. Bara lyft den en gång får jag se hur det blir då. Du är så jävla rolig. Ja, men det ser ju rätt bra ut. Nej, den kommer aldrig orka detta. Nej, jag sa ju det. Ja, men... Ja, vi inser att den här får vara lite kortare. Och den är ju i kortaste laget, så... Men det är fruktansvärt att vi har massakrerat en hel sån här. Alltså jag blir så trött. Ja, men den kan användas till någonting annat. Ja, men... Eller så får vi
Ska vi ha den där då? Kan vi inte bara testa det, Jeanette? Innan vi gör någonting annat. Ja. För där... Nu ska det placeras på nytt ställe här. Om det går. Ja, nu fick vi göra så här att vi gör vår utgångsplan. Från början så var ju den här tänkt som ett tak. Men är det inte lite väl kort? Ska det inte gå ut lite till? Nej. Eller? Nej. Nu använder jag de hålen för annars går det åt skogen. Men då så. Okay. Jag får en... Tack. Så här var det tänkt från början att vi skulle ha den här. Men jag vet inte om det är rakt. Jag ska hämta tumstocken kanske. Ja. Jag hade en jävla massa skruvar där. Ja, men det blir fint. Och så får vi göra en lite mindre stickerstavla. Ja. Till att börja med. Det får bli den som blir och så... Så får vi byta ut sen och göra en större så småningom. Ja, det kom ner en husbil här som hälsar på oss. Lite roligt. Ja. Kolla till det. En person som hade jobbat här inne på... Nej, det var en färgfabrik här inne. Färgfabrik här som... Ja, det är rätt roligt. Det har varit en bank där. Och det har varit en färgbutik. Eller, Ja. Du fattar connectionen, va? Det är därför vi är här, eller? Ja. Men vi ska se här vad mycket vatten det är nu. Den har svimmat över här borta på vissa ställen. Har ni sett? Så där. Helt färdigt. Och den här, skannar man den så kommer man till Marks kommun här i Fritsla. Och där det står lite vad man kan göra här i närområdet. Så det kan ni göra när ni kommer hit. Skanna koden. Vet ni? Släpet har kommit! Äntligen fick ska vi hämta vi släpet. samtalet. Men vi har lite bekymmer. Vad är det nu? Det levereras med sommardäck. Ja, just det. Så det är faktiskt raka vägen till att sätta på andra fälgar och vinterdäck. För jag har beställt nya vinterdäck till plåtisen med. Vi var ju hos min dotter och skulle göra ett litet besök och bara mysa och ta en kopp kaffe. Du skulle tandläkaren, jag skulle vara där och chilla och gosa med barnbarnen. Och du ska ge dig iväg till tandläkaren och kommer inte därifrån. Det var glashalt. Alltså däcken har ju rullat en del, men det spelade ingen roll. I och med att vi har dubbfria så blev det att vi fick sova över. Vilken tur att man har hemmet med sig. Ja, det var en jädra tur för vi kom ingenstans. Nej, så när dottern och Isabella hade nattat barnen gick vi och la oss och såg på tv i vårt lilla hem. Ja. Helt underbart. Hade det fantastiskt. Men dagen började med att vi hade hoppats på att kommunen då hade varit där och sandat och saltat. Ja, igår besökte vi dottern. Vi lämnade städning och röjning. Och vi skulle bara hälsa på, men vi kom inte härifrån igår. Så vi har sandat hela backen. Det är en lång backe. Jag tror det har gått 5 fulla skottkärror med flis. Ja, inte dåligt. Så nu ska vi åka och leta upp nya vinterdäck. Vi har vinterdäck, men dubbfria. Bättre däck. Nyare. De har gått 4000 mil. Så det är nästa mission. Leta nya vinterdäck. En lång backe upp här. Nu går vi inte där för nu ska vi... Men vi har sandat hela vägen. Upp. Men de har sparat in på det kan jag säga. För jag och Jeanette fick ett riktigt träningspass. Det var work. Men vi kom därifrån perfekt och sen så åkte vi raka vägen och beställde däck. Så idag ska vi byta däck. Ja. Och hämta släp. Häng på! Men det var 5 fulla skottkärror med flis som vi fick slänga ut. 6 till och med tror jag. Fulla skottkärror med flis. Men du sa gärna, jag får ont i armen. Och du efter en lång tid jag slet också. Ja, det gjorde du. Ja, jag lägger in något kort på. Jag har något kort tror jag, på vad vi slet där.
Ja. Men det blir bra. Men nu är vi ett steg närmare målet. Så Snart kan vi boka resa. ja, det kan vi göra. Men som sagt, släpet ska fixas och göras om. Men idag ska ni få se hur släpet ser ut innan vi gör om det. Innan vi gör om det, ja. Så, men då tycker jag vi åker. Ja, nu kör vi. Jag ska bara säga en lite rolig sak. Nu sitter jag här i bilen och Robban sprang iväg och skulle slänga lite sopor. Han är så taggad på att inreda det här släpet. Så att jag tror hans huvud går spinn. Kommer han här? Nej. Jag berättar bara att du håller på och spinner hur vi ska inreda släpet. Om vi ska inreda det. Ja, vad vi får plats med. Ja. Ja. Men Ska vi hämta motorsågen med? vi måste ju ha något. Jag har köpt alla... Då är det på måndag kanske. Det är mycket på en gång nu. Mucho. Först ska vi på med däck så vi har bra däck. Så det är prio. Sen börjar det bli mörkt. Vi får se. Det är mörkt. Ja. Se vad vi sover här eller? Ja. Ja. Men det är så vackert väder, det är som vinter och ja, det ska bli så mysigt ändå att vara ute. För jag tycker vi sover ute i natt. Ja. Med släpet. Ja. Kolla vad vackert här är. Ja. Det är jäkligt fint när det är sånt här väder. Det ryker i skorsten. Jävlar vad mycket det ryker det. Oj. Ska det ryka så mycket? Ja, det tycker jag såg extremt Det mycket ser ut. lite läskigt ut. Ja, det måste jag nog säga. Nej gud. Jävlar, har de för fan... Nej, det brinner där eller? Men Ja, tanten var där. Det luktar ved, det gör det i alla fall. Ja, då är det vårt. Så där, nu ska vi bara fixa ett lås också. På det Gustav direkt. Ja, men vi går in och fixar. Ja. Jag tror att det är det gröna kombilocket som ska vara till. Och det är Sen försäkrings... Ja, det är godkänt. Ja. Och sen så byter man ut den bulten till en Just det. låsbult som är konisk så inte man bara kan. Så knäcker man den va? Ja, precis. Ja, men då kollar vi det med en gång. Gott, då är det Häftigt. fixat. Jajamän. Testar vi ett lås här också. Det är bra. Här har vi killen som grejer. Nu går vi igenom allting här. Jättebra. Så himla kul. Ja, men det här... Nu ska vi se hur det funkar. Men du låser den där igenom. Ja, men då sitter det på nu. Ja, det måste vi kolla. Vi måste ju ha försäkring med. Vi är så ivriga. Men nu ser ni detta så här. Och det kommer se annorlunda ut. Om några dagar. Det är skitsnyggt men vi vill ändå ändra på det. Det ser lite blöttigt ut här bak. Men faktiskt var det stort inuti. Där är ekipaget. Och jag tyckte inte det var så roligt med de fälgarna. Det är ju sommardäck. Så vi har beställt nya. Ska ju ändå byta framhjulerna. Eller inte framhjulen utan framdäcken. Det fanns ju inte Michelin Agilys Alpin. Så det blir Michelin Cross Climate fram. Vi får se om jag väljer att byta alla när vi kommer hem sen. Eller de bak också. Men killarna här har varit grymma. Jädra service. De har tagit fram fälgar och däck och specialleveranser och specialtransporter bara för att lösa vårat problem.
Man blir så glad när folk jobbar med service och hjälper kunderna. Det känns jättebra. Jag behöver bara fixa till lite... Jag skulle vilja ha positionsljus som sticker ut där bak. Så jag ser släpet när jag kör. För det gör jag inte nu. Nej, skithäftigt. Det ska bli så roligt att inreda och fixa. Ja, vi köpte ett riktigt lås också. Så vi kan låsa fast släpet när vi även står stilla. Så det är ingen som kan bara plocka av det. Det går inte. Och det är försäkringsklassat också. Så det känns bra. Det ska fotas. Ja. Nu börjar allting vända. Nu börjar allting gå våran väg igen. Så roligt. Här ser ni det. Det är ett sånt klassat så att vi kan låsa fast det. Så att man kan inte bara rycka upp det här. För det är låst. Det kändes jävligt bra. Det var det väl investerade pengar. Vi har även haft på värmen i plåtisen nu i 2 dygn när vi har haft den parkerad hemma. 72% har varit kvar i batteriet på morgonen när vi har haft 13 grader på dieselvärman här inne. Det tycker jag känns helt okej. Vi har vatten kvar här inne. Vi vet att vi kommer åka ut lite då och då. Så att 28% när det har varit 5-6 minus hemma. Tycker jag är helt okej. Men vi måste ju göra en uppgradering av litiumbatteriet här inne i bodelen. Något måste vi göra innan vi drar iväg. Jag har lite idéer när det gäller släpet också. Men jag vet inte om vi lyckas med det innan vi drar. Om inte annat så kommer det hända när vi har kommit hem sen. Då... det finns härliga planer, stora planer. Jag kommer berätta mycket mer om det. Men ja. Livet är underbart just nu denna fredag. Jag är glad och jag är lycklig. Allting börjar falla på plats. Så, nu är de skurna. Nu är det ingen som kan ta dem. Här är de nya. Vi har hamnat på ställplatsen i Kronogärdet igen. Här står vi och släpet rullade vi ner här igår. Vi visste inte vart vi skulle åka riktigt. Vi kände bara att vi ville inte åka hem. Nej, vi fick ju, du grejer ju med vinterdäck och det blev en rullians av det hela. Ja, det kan man lugnt säga. Men vi är så jäkla glada att nu har vi allting på plats. Så vet ni, nu kan vi börja planera resan. Nu kan vi börja boka allting som ska bokas. Och ja, som sagt. Jag var ju lite så här, vi ska förklara också lite för er. Vi har ju varit så himla spralliga och släpet och allt det här. Och du, som jag sa, du var ju så stirrig för att du tänker hela tiden på hur vi ska förvara eller hur vi ska fästa saker där inne. Det är klart att det är jätteviktigt. Ja, det är jätteviktigt. Och nu behöver jag hjälp. Snälla, hjälp mig. Vet ni eller har ni några idéer hur vi ska kunna förankra vissa saker? Tanken är så här att vi ska ha med oss motorcykeln eller skotern. Men på sidorna ska jag ha någon form av hyllsystem eller någonting. Vi ska ha med oss en del grejer extra.
Har ni några idéer så skriv gärna det i kommentarsfältet. Har ni några bilder på någon grej som ni har sett eller vet, så tar jag emot allt ni bara kan mata mig med så att jag kan utgå från någonting. Jag har lite idéer men det är jättebra. Ja. För vi har också fått jättemycket fina kommentarer från förra filmen där vi berättar hur vi ska resa i år. Och många tänker så här, men nu är det inte så flexibla längre och sådär. Och vi ska också förklara lite för att vi tänker att vi vet att det kommer att, man kan inte köra lika fort på stora väggarna. Nej. Eller på någon vägg. Men vi har bestämt oss för att det ska inte vara något hinder för det. Utan vi kör inte så himla fort ändå när man rullar med plåtisen. Och man vill ju se saker omkring och sådär. Så att motorvägen... Men det är det minsta problemet. Det är de flesta tänker på. Man är inte lika flexibel när man är ute och kör och hit och dit. Men det här är ett litet släp. Det är 4 meter totalt. Så att det är ett smidigt litet släp. Det är också som jag gärna vill få tips om. De här positionsljusen. Det var en som skrev det att man behöver ha dem lite längre ut. Så att för jag ser inte släpet bakom mig. Och det visste jag om. Så litet är det alltså? Så litet är det. Så det finns där, men så fort man svänger lite då ser jag ju det givetvis. Men annars när jag kör rakt fram så ligger det smidigt bakom. Nej, men sen har vi också så lärt oss lite grann att när vi har varit och rullat nu i Europa så vet vi att det finns platser som man kan förvara släpet och hyra in sig på och så lite då och då. Och det är så vi tänker. Det finns campingar, det finns ställplatser som man kan betala för att ställa av ett släp. Så tänker vi, och då känner vi faktiskt att det här sättet att resa kanske gör att vi blir ännu mer framkomligare till ställen som vi vill se och lite så på ett annat sätt med skotern då. På dagarna kommer vi nog göra mer utflykter, vi kommer nog se mycket mer. Vi har väl en tanke kanske att landa någonstans, vi vet inte vart, en lite längre period. Precis, vi har också upptäckt att det är rätt skönt att stå still ett tag också. Och då är det ju lite lyx att ha med sig lite mer saker såklart än vad man får i en plåtis normalt. Förtältet ska med. Vi ska bygga upp ett litet camp. Det blir ett annat sätt att resa helt enkelt. Och nu provar vi det här. Det känns superspännande. Ja, det gör det. Och vi ser inga krångligheter någonstans. Men det beror väl hur man är som person också. Tycker man att det är ett problem, ja men då blir det ett problem. Men vi är väl ganska lösningsorienterade och tycker att men nu har vi ju valt detta sättet, då får vi ju se det på ett positivt sätt. Annars är det hål i huvudet på. Annars hade vi inte gjort det, så kan man väl enkelt säga det. Ja, men som sagt, vi ska ju också, det är jättefint, vi har hämtat det och det ser jättefint ut, men vi ska göra om det lite grann. Så det kommer vi visa er vad som händer med det. Ja. Det kommer få en liten annan look. Mer säger vi inte. Nej, det tar vi nästa film. Det tar vi nästa film. Nu ska vi inte tjata mer om det här släpet, tänker jag. Utan nu ska vi åka och hämta våra skoter och vi laddar för det. Men jag vill gärna också berätta hur underbart mysigt vi hade förra veckan. Eller för några dagar sedan här. Där vi står här på ställplatsen och går och promenerar upp till Håll käft och ät, den här restaurangen som finns här. Det är en hemma hos restaurang som är väldigt speciell på ett sätt som supermysigt. Alltså det är ett restaurangkoncept som är lite annorlunda då. Det är Johan och Ulrika som driver detta hemma i sin trädgård, och det mesta maten, om inte all mat, är lagad över öppen eld och det är långkok och kött och det är massa underbara råvaror som är närproducerat och mycket härifrån i området runt omkring. Odlade egna grönsaker och grejer, så att det är örterna kanske. Ja, men det vet man. Tomaterna har säkert egen odlare. Det är jag 100 på. Är det? Ja. Ja, men hela konceptet var en femrättersmeny så det var både kött, kyckling och fisk. Så det tyckte jag var lite häftigt att jag fick in hela paketet. Jag har lite bilder därifrån, så vi lägger in lite bilder här så får ni se hur det ser ut. Ni kanske tycker det kan vara en mysig grej också. Vi vill i alla fall
förmedla detta och kanske kan vi inspirera någon till att besöka det här stället. För det måste vi rekommenderar det verkligen. Ja, men det var roligt. Det är häftigt. Ett nytt sätt. Även fast de har funnits ett tag så för oss var det ett nytt sätt. Ja, vi har ju vetat om det som du säger, men inte varit där ännu. Men nu gjorde vi slag i saken. Ja. Så det var jättekul. En fin promenad härifrån. Ja, 20 minuter typ från ställplattan. Gå och cyklar man så gör du det på 5 minuter. Typ. Ja. Men vi inledde ju den här filmen också lite att vi skulle städa massor och så och packa och gå igenom skåp och allting. Alltså vi har fått skjuta på det. Vi har skjutit på det. Det har varit andra saker som har kommit emellan. Och, men det tar 5 minuter att ta ut. Det är dina kläder du säger att du vill gärna Nej, men vi skulle ju städa ur skåp och kryddskåp. Igen? Alltså du säger hela tiden. Nej, vi har kommit en bra bit i alla fall. Ja, vi har tvättat kylskåp och skåp och sluckor och allting. Ja. Och du har tvättat utvändigt och så. Men, ja, det får man ju alltid göra. Det är ju dags att göra det igen. Ja. Ja, men vad bra. Ge oss lite tips på släppförvaring och hur man kan packa rätt och lätt. Packa rätt och lätt. Hörde du hur fiffigt jag sa det? Ja, det var görfiffigt. Men jag kommer säga så här att släpet kommer att bli min domän då. Där får inte du bestämma. Eller? Ska du vara med och kan inte jag få fria händer där? Och vet ni en annan sak? Jag har eventuellt, om vi nu hinner det också, blivit definitivt inte övertalad. Men jag har insett att vi behöver ha mer power i våran lilla plåtis. Vi behöver ha mer batteri. Ja, men vi behöver det. På något sätt ska vi fixa det också. Jag har berättat det lite innan här. Det har nog sett att det kommer att komma någonting. För du har ändå gett med dig. Nej, men nu har vi verkligen utvärderat det totalt och jag är med på hela grejen. Jag förstår, det går åt en hel del och... Men det är ingen fara. Man klarar sig. Vi har klarat oss. Det är inte frågan om det. Men vi klarar oss fler dygn utan att behöva tänka på att vi måste köra eller behöver ladda med portabla solceller. Alltså det blir lite mer lugnare. Jag kan slösa lite mer. Du kan slösa. Ja, men så är det ju. Ja. Men det har verkligen funkat. Ja. Och vi har inte behövt känna oss oroliga och så. Men vi har vetat att 2,5 dag när det är så här kallt och det går åt mycket. Det är bara 2 dagar. Ja, men slösar man, eller sparar man lite till så kanske det går 2,5 dag då. Ja. Man ska alltid men om vi byter som vi hoppas så är det 4 dagar i alla fall vi kan stå utan att behöva tänka. Ja, det är ganska lagom. Ja, och 5 dagar nere i Spanien kanske. Det är väl rätt bra. Ja. Så vi rundar av här. Och kämpar med nästa film redan nu. Så att det kommer lite... Kämpa med nästa film, vad menar du? Ja, men vi håller ju på redan. Ja, nu är det så mycket som vi vill förmedla såklart. Så tänker du. Så är det. Vi gör olika saker varje dag som förbereder oss för att dra iväg. Och vi försöker att dela med oss så mycket som möjligt. Vi har ju varit beroende av andra människor och det är ju lite jobbigt när man köper grejer, beställer grejer att man inte kan påverka det. Så det tycker jag är jättejobbigt. Själv är bäste dräng. Det ska gå så fort, menar du? Nej, inte fort. Men jag kan själv påverka. Ja, men det blir jättebra. Och så mellan varven också så ska vi ju också umgås med vänner och familj och så. Ja, det händer mycket här nu innan vi sticker. Det är födelsedagar, det är julbord med barn och familj och... Det ska bli så mysigt. Det är skitskoj. Men vi är så glada att ni är med och tittar och hänger med oss och hejar och sådär. Så och hajpar. Hajpar, ja. Jätteroligt. Tack för alla hajpningar. Ja, tack så hemskt mycket. Och vi syns nästa vecka. Glöm nu inte gilla, kommentera och prenumerera. Alltså skriv hjälp. Ja, Robban behöver hjälp. Så syns vi nästa vecka. Robban behöver hjälp. Ha det så bra allihopa där ute. Drick mycket glögg och njut av varje dag. Ja. Hej då! Hej då! We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're all